När karaktärer skaffar sig erfarenheter i Dungeons & Dragons blir de starkare och deras utveckling återspeglas genom att de går upp i nivå. Och jag tror att samma sak gäller för personer som spelar rollspel. De kan också gå upp i nivå och utveckla vissa egenskaper som gör dem till bättre spelare. Till exempel, har du någon gång undrat vad din personliga nivå som spelare är? Jag har upptäckt att det finns 4 grundpelare som gör bra rollspelare. Berättande, spelande, etikett och personkemi. Jag har utvecklat denna teori utifrån spelupplevelser med andra spelare av olika färdighetsnivåer. Jag har mina grupper av regelbundna veteranspelare, mina sporadiska grupper med varierade färdighetsnivåer och jag lär ut hela tiden nya spelare hur de spelar bordsrollspel, däribland Dungeons & Dragons. Genom att studera dem har jag upptäckt att de bästa spelarna utvecklar särskilda drag, men deras nivåskicklighet är inte linjär. Ibland finns det nybörjare som är bättre på vissa saker än de mest erfarna veteraner. Så vilka är dessa drag? Låt oss först titta på saker som hänger ihop med berättande. Nummer 1. Att följa kampanjens berättelse. Ja, det är en ganska lågt satt ribba, men det går inte att komma bort från. Jag vet att en del av er älskar Final Fantasy 7, men att inte komma ihåg vad ni gjorde förra sessionen varje gång ni spelar är väldigt irriterande. Men ni måste ha överseende och tålamod med nya spelare som ansluter sig mitt under en kampanj. Det är orimligt att förvänta sig att de ska veta allt. Ge dem tid att få grepp om sammanhanget. Nummer 2. Berätta din egna historia. Det är mer intressant om din karaktär är inlevelsefull. Det innebär att han eller hon har en bakgrund och en personlighet, istället för att vara ett tomt skal som bara reagerar utifrån saker som händer runt omkring sig. Jag vet att vara ett tomt skal fungerar om du spelar ett rollspel via dator eller tv-spel, men det är annorlunda vid rollspelsbordet. Nummer 3. Genom att kombinera de 2 tidigare punkterna borde du fundera vidare på din karaktärs plats i kampanjens värld. Var lever han eller hon? Vad är karaktärens förhållningssätt till andra invånare i världen? Och hur påverkar stora saker som händer i den världen din karaktär? Du kan också dra kopplingar till karaktärer i ditt sällskap. Tänk till exempel på hur andra karaktärers personligheter eller bakgrunder påverkar din karaktär. Om ni gör detta vet ni hur era karaktärer beter sig mot varandra istället för att reagera instinktivt. Den sista punkten i den här kategorin är att skapa en berättelsebåge. Istället för att bara reagera slumpmässigt när saker händer din karaktär, fundera på hur din karaktärs erfarenheter i kampanjen påverkar din karaktärs utveckling. Blir han förkrossad av alla tragedier som inträffar? Eller blir hon ondskefull av all makt hon får? Du kan även prata med din spelledare och planera din karaktärs framtida bana. Jag har träffat spelare som sagt att de tänker deras karaktär skulle bli mer intressant om de utvecklades i en särskild riktning. Till exempel, en gång hjälpte jag en kille berätta sin berättelse genom att skapa ett scenario där han blev av med sina ben och ersatte dem med underkroppen från en höna. Vänta, döm inte. De andra i spelgruppen älskade det. Nu går vi vidare till nästa grundpelare, spelande. Mest handlar detta om att veta hur reglerna fungerar. Så låt oss börja med att ha en grundläggande förståelse för spelreglerna. Ha koll på vilka tärningar du ska kasta, hur du attackerar, kastar en trollformel samt hur du lägger till kunnighet och bonuspoäng. Nummer 2. Förstå hur din karaktärs klass fungerar. Detta är vad du valt att spela trots allt, så ta din tid och läs på. Det kommer göra spelandet roligare. Nummer 3. När du väl lärt dig hur spelet fungerar överlag, snabba på processen. Du kan till exempel kasta din attack och skadetärning samtidigt för att spara tid. Om du spelar en klass som använder många tärningar vid ett tillfälle, till exempel smygattack, har de tärningarna lättillgängliga hela tiden så att du inte måste leta rätt på dem. Ju effektivare du är, desto mer spelande hinner ni med. Nummer 4. Respektera spelledarens regler och framförallt, spela inte sönder regelsystemet. Visst, om jag som spelledare gör några små misstag, rätta mig gärna. Men om spelledaren bestämmer sig att göra något på ett visst sätt, släpp det. Spelledaren har något speciellt planerat åt er. Lita på spelledaren. Nummer 5. Hjälp dina medspelare med reglerna. Den här punkten kan vara svår att balansera. Alla blir glada om du hjälper dem med spelreglerna. Men snälla, ta inte över spelet. Låt andra spelare få göra saker själv. Ett bra direktiv är: gör inte något som du vet att folk inte kommer uppskatta. Etikett. Japp, här är vi gott folk. Vi befinner oss på gränsen av vår utveckling där vett, etikett och sunt förnuft är något att pricka av på en lista.
istället för något vi borde kunna ta för givet. Min poäng är hygien. Jag borde inte behöva säga det här, men tyvärr måste jag det. Ta en dusch och tvätta dina kläder. Jag behöver inte känna lukten av gamla matrester från din favorittröja. Nummer 2. Finns det en avsatt tid då vi ska ses? Kom i tid. Om du inte kan komma, meddela i förväg de andra i sällskapet om det, särskilt spelledaren. Och om du kommer i tid är det ingen idé att vara där om du inte är närvarande. Sofie, sluta titta i mobilen. Om du har lärt dig att inte distrahera dig själv, för den förmågan vidare till andra. Till exempel, vad sägs om att ni inte stör de andra spelarna? Prata inte bakom ryggen på dem eller avbryt inte andra spelare när de pratar. För att förtydliga, när jag säger det här menar jag förstås inte er, mina tittare. Allt jag säger är att det finns personer som verkligen behöver utveckla de här förmågorna jag tar upp. Den sista punkten är en bonusgrej. Ta med något till spelet. Tilltugg, drycker eller skänk pengar för att betala saker som kostar, till exempel att hyra spellokal. De här 3 grundpelarna, berättande, spelande och etikett, är saker som spelare kan utveckla på egen hand. När de väl har dem finns de där oavsett var de befinner sig. Men den sista grundpelaren, personkemi, kan bara utvecklas när du är med i en grupp. Så även om du har en god personkemi i en spelgrupp startar du om från noll med detta när du börjar spela med personer du inte känner än. Det säkraste sättet att börja bygga personkemi är att respektera varandras gränser. Hilda, jag uppskattar att du är bekväm med vårt sällskap, men kan du spara hur en bäst använder tamponger ur ett hygienperspektiv med Sofie en annan gång, när vi andra inte är i närheten? Snälla? Nummer 2. Lär er varandras svagheter och försök motverka dem. Detta är ganska självbeskrivande. Utsätt inte personer i sällskapet för mer fara än nödvändigt. Och tänk ut gruppkombinationer, till exempel gemensamma attacker och ageranden som andra i gruppen kan dra nytta av. Punkt 3. Gruppbeslut. Detta är kanske den svåraste egenskapen att utveckla. Ni behöver helt enkelt förhålla och anpassa er till varandras egon och önskemål för att kunna arbeta som ett gemensamt lag. Vissa sällskap fungerar bättre med en som leder gruppen. Andra föredrar att lösa saker demokratiskt. Vad som passar bäst för er beror på hur ni fungerar som grupp. Om din grupp kan samarbeta kan ni gå vidare till nästa steg som är att utveckla era karaktärer tillsammans. När ni väver samman era berättelsebågar innebär det att ni gemensamt delar att stå i fokus samtidigt så att ni inte behöver turas om att stå i rampljuset en åt gången. Skickliga spelledare försöker koppla samman karaktärers berättelsebågar, men spelarna bör vara aktiva i den här processen. Gå inte omkring och hoppas att spelledaren ska göra allt åt dig. Spelarna skapar halva upplevelsen, så om du vill ha extra roligt när ni spelar bör du även göra lite mer för gruppen. Till exempel att underhålla andra med ditt sätt att spela. Detta kan du göra via din karaktärs berättelse. Att göra den här delen kräver en del uppmärksamhet, för du bör kunna särskilja på vad du tror kommer underhålla dina spelare och vad som faktiskt underhåller dem, speciellt efter att du spelat med dem ett tag. Micke, jag uppskattar din entusiasm, men ditt pappaskämt måste få ett slut. Slå in det och skicka det tillbaka till förra sekelskiftet. Ja, det var det. Alla egenskaper du behöver för att bli en nivå 20-rollspelare. Men innan jag avslutar den här videon, låt mig förtydliga att alla vill inte bli nivå 20-rollspelare. Förvänta dig inte heller att alla ska prestera på topp vid varje spelomgång. Spelares energi går upp och ner. Till exempel, om det är mycket på jobbet eller om du är stressad inför ett prov kommer din prestation att variera. Framförallt, försök inte tvinga spelare att gå upp i nivå utanför vad de känner sig bekväm med. Det kommer bara få dig att framstå som jobbig. Det är inte som om dina spelare får betalt tusentals kronor för att spela professionellt. Ibland vill folk bara spela ett bekvämt spel utan att behöva känna krav och anstränga sig. Lade du märke till att jag inte tog med skådespeleri, dialekter eller att klä ut sig bland egenskaperna? Anledningen är för att de sakerna beror mycket på gruppen. En del grupper vill helt enkelt inte göra dessa saker. Men självklart kan du göra små antydningar och föreslå att kanske kampanjen skulle bli lite roligare om alla bestämde sig för att gå upp i nivå som spelare. Du kan till exempel dela den här videon med andra i din spelgrupp eller tipsa dem att se den. Och om du är här för att någon delade det här klippet med dig så fatta vinkeln. I alla fall, vilken nivå skulle du uppskatta att du är vid? Och vilken spelarnivå skulle du vilja nå? Dela gärna resultatet i kommentarerna längre ner. Förresten, om du upptäckt den här kanalen nyligen, kolla gärna spellistan hur du spelar Dungeons & Dragons eller något av mina andra klipp. Roger över, Roger ut.